4208 formen S är lika med 0,16 multiplicerar med E. Det skriver sambandet mellan svenska mil S och engelska mile E. Ska vi A där nu då. Beräkna S om E är lika med 20, så har vi E är lika med 20. Så har vi S är lika med 0,16 multiplicerar med 20. Så S är lika med 16 multiplicerar med 2 är 32. Så har vi 32 och sen en till nolla. Vi har två decimaler, 3,2 svenska mil. Så mil. Så 2 miles på engelska är 3,2 mil på svenska. B. Hur många svenska mil är 35 engelska mile? Så har vi ska räkna E. Så S är lika med 35. Förlåt. Engelska mile är 35. Så har vi S är lika med 0,16 multiplicerar med 35. Då har vi 0,16 multiplicerar med 35. Så har vi 5,6 mil, svenska mil. Och CC, beräkna E om S är 32. Så S är 32. Så har vi 32 är lika med 0,16. Multiplicerar med E. Om vi dividerar båda led med 0,16. 0,16. Så får vi E är lika med 32 dividerar med 16. Då blir det 2. Så. Nej. 20 ska det vara, va? 200. 0,16 är det. Så 200 ska det vara. Jag skrev fel där. 200 miles är det. Så 32 mil är 200 miles på engelska. D. Eller engelska mile. Hur många engelska mil är 24 i svenska? Så har vi S är lika med 24. Så har vi 24 är lika med 0,16. E. Där har vi 0,16. 0,16. Så har vi E är lika med 24 dividerat med 0,16 är 150 miles.